det betyder att Sverige har alltså vunnit 1974 års Melodifestival med melodin Waterloo och ABBA. Fantastiskt! Helt otroligt! Var det kanske inte, men... Ladies and gents, we have the artists on set. Standing by. Roll camera. 3, 2, 1, action! Behåll energin i kroppen, underbar. Going to number one. All right. Chop, chop. Då kickar vi igång. Tack allihop. När jag fick frågan att vara med så kände jag spontant att jag absolut ville det, såklart. Det är ju en ära att vara med. Och det är så himla många kollegor som också är med. Så jag hade nog känt mig lite utanför om jag inte hade varit med. Benny ringde igår och ville att jag skulle bara det är lite för kvantiserat, första raden. Inte så. Tink, tink. Nej, precis. Det är om det är något jag kan så är det sjunga i otakt. Så. Ja, underbart. Då får vi en start som inte blir så jävla liksom kvantiserad. Jag fattar. Ja. Så ska vi bara spara. Thank you for the music. Ja. Thank you for the music. Men det här började med att jag fick ett samtal från SVT egentligen. Vi skulle vilja hylla ABBA. Det var 50 år sedan de vann i Waterloo. Och göra en version av Thank you for the music. I ask in all honesty, what would life be? Yes. Yes. Vi tänker att det ska vara mellan 15 och 25 artister. Okej. Alltså hela projektet är så komplext så att det är ju inte klokt. Vi har skapat ett monster. Ett fint monster. Alltså tanken med hela satsningen är ju så här, musikens otroliga samlande kraft. Det första jag upptäckte då när man går igenom och dissekerar låten är ju all otrolig harmoni, alla otroliga pianoläggningar och detaljerna i produktionen. Jag kom till första två ackorden och bara, men vad är det här? Jag var tvungen att gå in och googla all ackordanalysen under versen. G, dim, sus 5, minus 9. Jag har inte tillräckligt mycket fingrar här. Det här blir på något sätt en speed crash course i ABBA, för mig i alla fall. Alltså Carl Falk är ju en producent och kompositör. Han har jobbat med allt från Avicii och John Ossie till Madonna, Ariana Grande till One Direction. Han har en sån otrolig bredd. Och det var verkligen det vi letade efter när vi skulle lägga det här pusslet av alla artister. Bra. Så vi kör. I'm nothing special, in fact, I'm a bit of a bore. Det där tycker jag är själva... teorin, för det blir så otroligt bara okvantiserat på något sätt. Mm. Och gör gärna den ännu längre. I'm a bit of a bore. I'm nothing special, in fact. I'm a bit of a bore. Det är liksom första raden i låten, så att jag tycker känslan är skitbra. Och man vill inte få ett samtal från Benny att bara, Nej. Det där är fel. Nej, fy fan. Fast du ska göra din grej, men ha det bara i bakhuvudet. Absolut. Att du får gärna gå dramatik. Vi testar igen. Mm. Jag tycker Carl gör det jättebra. Han är proffsig och han vill att det ska finnas förslag och alternativ. Och att vi såklart vill respektera originalverket. Man är ju van vid att bara göra lite som man själv känner. Det är bara att man måste försöka ta direktiv. I'm nothing special. In fact, I'm a bit of a boy. Jättebra. Vi behöver inget mer. Ja, men nice. Underbart. Tack. Grymt, tack snälla. Thank you for the music är ju en låt som man har hört sedan man föddes typ. Och det är en klassiker. Och det är egentligen det enda man vill göra. Alltså tacka för musiken som man själv har fått. Underbart. Fan vad grym du är. Tack detsamma. I'm nothing special. In fact, I'm a bit of a bore.
Song and dance. Viktigt är att det blir rätt ord. Där har vi. Snyggt. Hej, tjena, Marcus. Hej, välkommen. Nej, vänta, jag tror inte. Så vad är visionen, att jag sitter här och typ fixar mig inför ett gig? Nej, snarare att du sitter här och tar och bara sjunger låten liksom. Och det är de två raderna i sista refrängen. Ja. Det är så himla kort också, så att ja. Det är så här, vi hinner ju ta det massa gånger. Exakt. Här får man in hela rummet rätt bra, det mörka och golvet och det som är fint med platsen liksom. Ja, men för mig har det varit ingången att det är en hyllning till svensk musik framförallt. Det är ju det vi landar i. Thank you for the music for giving it to me. Det signifikativa för det här projektet är att det är väldigt korta sekvenser med varje person. Och då vill man ju att de ska få så mycket utrymme som det bara går i den sekvensen, så att de verkligen kommer fram som artist. Vi går på tagning. Thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Who can live without it? I ask it all honestly. Sjukt bra. Nej, men jättefint verkligen. Det var nästan en spik direkt där. Nu bra, går vi hem, nu sticker vi. Tack. Nej, men det var faktiskt väldigt fint. Musiken har ju, den räddade ju mig från liksom när jag var liten och mådde dåligt. Jag hade liksom musiken att vända mig till att sjunga ut min ångest. Jag gick ner i källaren där jag bodde under mammas och pappas skilsmässa och det var liksom jobbiga år. Då gick jag och skrek, sjöng ut min ångest till alla de här höga Celine Dion-tonerna och Mariah Carey och Whitney Houston som jag bara kunde hitta. Och det i sin tur gjorde ju att jag hittade andra som höll på med musik och gjorde att jag inte blev lika ensam. Alltså, jag hittade vänner i och med det och jag hade ett sammanhang. Sen så nu idag så är ju mer musiken ett sätt att uttrycka mig. Alltså jag kan få dela med mig av de här känslorna som ibland är svåra att sätta ord på, som man inte riktigt vet att man går och bär på. Och så när det hamnar i en låt så kan man plötsligt dela det med så många andra människor. Och det kan gå från någonting fult till någonting fint. Att man känner den här gemenskapen. Så det betyder ju såklart allt. Musiken är liksom allt för mig. Thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Who can live without it? I ask it all honesty. What would life be without? Tack. Alltså det, det grejen är att man vill ju bara fortsätta. Ja, det är jävligt kort då. Där fick jag rysningar på slutet. Helt jävla magiskt. It's a wrap. Ja, tack så mycket. Stor uppladdning för väldigt lite. Och det är svårt att sluta sjunga också. Jag säger tack. Man vill ju liksom... Man vill bara klämma i liksom. Father's desire was a dancer before I could fall. Har ni hört mitt track på hur vi ligger till? För då kan jag skicka en bounce här. Och så lämnar jag bara den luckan öppen. Ja, det är det bästa. Telefonen ringde igår, då var det Benny som bara sa, ja, fan, det låter jävligt bra, men du får... Pianot där är för kvantiserat i första versen och så får du fan Melodyne och Tommy Körberg lite. Det var hans feedback.
sjuk. Hej, god morgon hörni. Vi gör det första här på färjan tillsammans med José och några statister och bilar. Det var lite mäktigare när det var dimma häromdagen, för då försvann den ju dimman, men det blev bra. Ja, nu kör vi. Nu kör vi. Mycket bra. Som människoapa så tycker jag det är intressant att se vad som får oss människor att må bra och vad som får oss att blomstra. Så det är en, vad ska man säga, historisk, alltså evolutionärt historisk tillfällighet att vi råkar gilla toner, harmonier, ljud, folk som sjunger tillsammans, lägger på lite dans. Så det är, av en tillfällighet så är det verkligen en av livets mest fantastiska grejer för oss. Låt oss köra tre tagningar här, så man kommer in lite i det, för att det är så otroligt kort liksom. Alltså, ju närmare du kan komma liksom. Vad skulle Agneta gjort? Men nu känner man, nu har du ju soul alltså. Ja, men det... Nu är det Marvin Gaye som sjunger, underbart, jag älskar det. Du har några jättefina tagningar där. Vi värmer oss lite och vi är nöjda där. Anammar lite ABBA känslor. Ja, fast också, vi var ändå på scen. Ja, det går inte att bli något. Nej, superfint. Jag försökte fråga mig vad skulle Agneta gjort. I början var jag väldigt stel och det var vind i ansiktet på inte så poppigt sätt. Så sen så kände jag att nej, men jag får ta med en något poppigare och gladare uttryck. Marcus. Hej Marcus, hej. Trevligt. Jättetrevligt. Tror att du kommer är artist 22? Jag hörde det, ja. Ja. Och du är det första gången jag blir lite starstruck. Så att, jag har varit med ända från början. Alltså 50 år sedan när de vann Waterloo. Att med hela tiden. Carl, när vi spelade in, alltså, det var jättesvårt. För jag blev så rörd så att jag fick en klump i halsen. Men... det gick ju bra. Jesus, ända sedan Benny var med i Hep Stars så har vi liksom, ja, varit bekanta. Samma dag, 6 april 1974, då lyckades vi krångla oss upp på första platsen på Billboard-listan i USA. Och den får jag dras med fortfarande. Alla klara, vi går på tagning direkt. Och Björn, du gör bara din grej. Du följer. She says I began to sing long before I could talk. Magiskt. Den var jättefin. Ja, nej, det kändes liksom lite högtidligt att få sjunga och spela in en ABBA-låt. Det har ju liksom inte jag fått vara med om förut, så att... det var bara häftigt. And I often wonder how did it all start? Jag är 80, så är det ju. Och musiken är livet. Även om inte jag står på scenen så mycket längre, så det finns ju där. Ja, det är klart att det har förändrats. Det är ju, allting är så stort. Och det är så stor konkurrens mellan de olika artisterna. Och man ska inte bara kunna sjunga, man ska vara showmänniska, man ska kunna dansa. Och oftast är det ju så numera. Det är ju jättekonkurrens, för det finns ju så många. På den tiden, det var ju inte så många då. Så var det ju. Det har varit en ganska intensiv process. Och framförallt att spela in så här många, det är jag inte van vid. Man är van att man spelar in en artist eller ett... om det är ett band så ja, då har du 2-3 sångare kanske, eller sångerskor. Och här har du en timme, sen kommer nästa. Det gäller då att bara vara supertydlig med vad man vill åstadkomma, men också komma med bra feedback hela tiden.
Hej, Conor. Ska jag in här mot dem? Mår du? Jag mår bra, bra. Hur mår du? Mår du? Jag mår bra, tack. Jag mår bra. Men vad kör ni för mikrofoner? Det är en jävla pjäs, alltså. Jag har hört att det här är Benny Anderssons piano. Det är skitviktigt att vi hittar ett uttryck så att du känner att så här låter jag. Ja. Och det ska vara så. Without a song, dance, what are we? Och egentligen det enda viktiga där är uttalet på att det blir without, ja, och inte without. Okej, okej, okej. Så tänk dig att lite mindre i with. Att ta den liksom bara with. Without a song or a dance, ja, det är what are we? Without a song, va? Without a song. Den är liksom lägre än vad du tror. Ja, det kommer rrr underifrån. Yes. Okej. Okay. Without a song or a dance, what are we? Loopar den. Ja. Yep. Jag sjunger ju absolut mest på engelska när jag sjunger med i engelska låtar. Så att det var lite den inre kärnan jag fick liksom reconnect to nu när jag skulle sjunga på engelska. Without a song or a dance, what are we? Bra! Och sen var ju Carl väldigt gullig och guidade mig igenom det också. För det blir lätt svängelskt för mig annars. Jag har det. Det får funka, Leif. Sorry, det är jobbigt. Det är så det ska vara. Det är lite kul också när man lyssnar igenom att deras engelska är långt ifrån perfekt. Det är så häftigt ju. Att för första gången höra alla ihop och verkligen känna att man är en del av liksom det fina sammanhanget. Och så att det är jäkligt häftigt, måste jag säga. Ja, men 100%. Without a song, yeah. Den har vi tränat på nu. Ja, ja. Och så kan vi gå ut där. Så vi gör två, tre rader i taget. Underbart. Härligt. Men får man en känsla av gryning då? Det känns som ett tungt avtryck att göra den här videon. Men å andra sidan så levererar man ju väldigt, väldigt lite. Så det känns som att jag behöver inte oroa mig. Ja, jag ska sjunga en rad och lite till. Ska jag sitta på kubben eller ska jag sitta... Ja, men typ här, tror jag. Det som inspirerar mig är oftast nytt. Jag tänker per automatik att det var inte bättre förr. Jag tycker väldigt illa om det uttrycket. Jag skulle aldrig stå ut med att sitta och hamra låtar från liksom 1990 och gotta mig i det och tycka att allt nytt är strunt. Det är hemskt. Hemsk tanke. Allt funkar. Mm. Förutom att kolla in i kameran. Sen så går vi bara väldigt tätt på dig så man verkligen får kontakt. Mm. Det blev fint. Det är en kyss och bild. Bra jobbat. Well, whoever it was, I'm a fan. Nu har fått ner till 332 kanaler sång. Wow, hur ska man kunna få ihop det här? Alltså just nu är vi i processen av att vi har en fantastisk demo där vi har lyckats få ungefär hälften av alla de här tilltänkta artisterna att sjunga in det. Och vi vet att Benny har lyssnat på det, men vi vet fortfarande inte vad han kommer att säga. Så det är sjukt spännande. Bestick! Så jag låtsas alltså att jag står och uppträder? Ja, det kan man säga. Okej. Okay. Känns det okej? Okay? Ja, det är okej. Okay. Ja. Ja, man försöker bara hitta kärleken till musiken och göra det för att bara koppla bort sig från hela samhället och försöka göra något som
man själv tycker om och som man tycker är äkta. Och om någon gillar det så är det bara bra, men för mig är det mest en kamp. All right, here we go. Då säger vi pass på, turning over, music. What would life be? Det är någonting som känns himla krystat här. Jag vet inte, är det för mycket att ha, så att då har du ett syfte liksom. Du är på väg. Nej, jag pallar inte, det känns jobbigt. Tänk att du ändå liksom adresserar kidsen. Okej, men jag är inte så bekväm med det. Nej, vill du prova? Ja. Nej. Nej, jag vill inte göra det. Första tagningen kanske inte sitter, och det som händer då är att man måste ju jobba mer liksom. Man måste ju lösa, vad är det? Varför funkar inte det? Testa att du går med blicken från vänster till höger. Okay. Prova en till där du kommer här, typ härifrån. Okay. Och inte mima, bara så att man verkligen hör dig, då kommer det bli grymt. Let's go again, ladies and gents, pass på! Stor var grym för att han hade integritet. Han ställde inte upp på vad som helst. Han var inte bekväm med vissa saker, och då sa han det. Och det är all respekt för. Jag gillar att jobba med artister som liksom någonstans visar, ja, men här går min gräns. Och det gjorde han tydligt i några situationer. Jättetrevliga tider! Om man vill vara liksom hållbar som artist, så ska man lägga sitt värde i vem man är som typ vän och stora syster och partner och typ medborgare liksom. Alltså, vem blir artist? Det är ju bara folk som behöver hjälp liksom. Så här, artister behöver inte en scen, artister behöver vård ju liksom. Så är det ju. Men liksom men det är ju kul jobb. Det är lugnt, det kommer bli bra. Annars får vi bara byta skorna i tagningen om de inte syns. Ja. Okej, kan vi köra? Music! 3, 2, 1, action! Alltså, nu har vi ju jobbat ett bra tag med det här. Vi har alla artister på plats. Vi har en version och den gick nu iväg till ABBA. De sa, vi älskar honom, vi vill ta med honom hem. Ja, bra. Det är inte riktigt lika stor publik som du är van vid. Det är inte 20 000, men 200. Det är okej, det är med. Ja. Här, telefon. Penny Andersson. Ja. Med lite så här skämshatten på bara. Hallå? Ja, tjena. Ja, hej. Jag skulle bara säga att, ja, fan. Det blir bra det här. Skönt. Och de sa ja till den milda grad att faktiskt Benny kommer att vara med på plats i vår video. Hej Benny. Hej. Marcus Södergren. Hur är läget? Är bra. Ja. Du kommer sitta framför flygen där. Mm. Miriam kommer stå där, och så kommer Sebastian från Viagra Boys stå till höger. Jag var lite motsträvig, typ, för de frågade om jag ville vara med i det här. Så nej, det tror jag inte. Så hörde jag vad han har gjort och hur alla sjunger och så. Det är fint gjort. Bra jobb har han gjort, Carl. Han har med alla ingredienser som är viktigt för låten. Det är liksom inte bara melodin. Det är egentligen all harmonisering och alla de här filsen som är. Ja. Ja. För många, många år sedan så var det någon som skickade till mig. Han hade analyserat hur många ackord. Det är för Thank You for the Music. Alltså, det är 57. Och då är, det vet inte jag hur han räknar, men det kan hända att det blir då om man räknar med att bastonerna är. Nej, det var det absolut svåraste ackord. Liksom, mönstret att hitta och följa från grund. För jag tänkte att det här, nu har jag några timmar här och bara lägga en sketch på gitarr, piano och bas. Och, alltså det tog säkert 3 dagar tror jag. Ja. Det blev till och med så att jag var tvungen att gå in och kolla YouTube-tutorials till slut. Folk som spelade för att kunna översätta det till gitarr också. Ja, ja. Kul.
Hur filmen blir vet jag inte, men musiken och inspelningen är bra. Ja, men det här är ju belöningen på något sätt. Efter att ha jobbat med den här låten så pass länge och varit orolig för att det är hur jag ska få ihop det på något sätt. 3, 2, 1, action! Se låten komma till liv nu, inte bara musikaliskt utan visuellt också, är otroligt skönt. I'm nothing special, in fact, I'm a bit of a bore. If I tell a joke, you've probably heard it before. Jag tror att folk känner igen sig i den här första musiklektionen, blockflöjt. Nu fick artisterna vara lärarna någonstans. Men samtidigt är de mest sig själva. När jag var 10 år så fick jag ABBA Gold i julklapp. Jag hade ganska dåligt i skolan. Ganska dåligt hemma också. Och jag kommer ihåg att jag försvann in i den skivan. Och jag älskade Thank You For The Music. Det var min favoritlåt. Och jag kunde bli så sentimental för att jag kände också när jag var 10 så här, tack för musiken och för att jag kan sjunga typ. And 3, 2, 1, action music! So I say thank you for the music, for giving it to me. För mig är musiken en escape från verkligheten. Musik är som att andas för mig. Here we go. First positions. Det hade varit väldigt, väldigt tunt utan musik. Nästan som ett liv utan färger. Att just skriva musik har varit för mig som terapi. Och jag har lärt känna mig själv genom att skriva musik. Man kan inte leva utan musik. Så enkelt är det. Det kan ingen, tror jag. Musiken har varit olika saker under ens liv. Men för mig är det inget annat än att bara väcka saker i folk. Att göra motstånd, att stå upp mot orättvisor. Jag tycker det är viktigt att komma ihåg att inspiration inte är något som kommer inifrån. Utan om jag får bli inspirerad så är det fantastiskt. Just nu så känns det väl som att kulturen behöver sin direkta respekt. Jag försöker ta världen idag så här, en timme i taget, en dag i taget och vara hoppfull. Det måste lösa sig. Jag tänker att lika mörkt som det är och kan vara, lika ljust måste det bli. Så det är det jag försöker komma ihåg. It's a wrap! Yeah. Yeah.